Välkommen till härliga Stockholmsstadion. Nu ska vi värma upp lite inför årets julkalender. Det är fjärde året som vi kör den populära julkalendern och vi är jättestolta över den. Så nu kan vi börja titta lite. Men kom nu Bosse, det börjar ju. Vad gör du när du är blå? Stockholm dör sakta ut efter två. Hela tillvaron grå. Och du kan inte sova så. Vi ska ta den här jävla bucklen och det var vi. Och det låg spelarna härifrån vilka bilder de skulle ha i träningen. Jag bara lyfter på hatten för tränat in. Vad är du när du är blå? Hallå, det är Bosse. Tjena Bosse, det är jag, Pelle. Vad är du? Jag känner mig lite nere och grå liksom. Bäste Pelle, upp med hakan nu. Du ska inte vara grå, du ska vara blå. Ja, det är klart man vill känna sig uppåt och blå. Tror du kan hjälpa mig med det? Det börjar ju lacka mot jul och julkalendern börjar snart om en vecka. Så upp med hakan nu och så kom till stadion så sätter vi oss och pratar gamla minnen och lite historia. Just det, julkalendern börjar om en vecka. Vad härligt, då känner jag mig bättre till mods. Men det kommer ju ta lite tid för mig att ta mig till stadion. Ta fram din iPad så löser jag resten. Ja, toppen. Jag kommer så fort jag kan. Hej då. Pokalrummet. Jag har med mig en hatt till din fina rock. Tack käre bror. Jag ska visa en film som jag har varit med i. Are you not entertained? Tiffen. Bäste Pelle. Tiffen. Vilken bra slogan för Djurgårds IF. Nej, nu är det dags för att gå och äta en bit mat. Vi går mot Djurgårdsbron. Pelle, wow! Vilken bra film! Men vänta nu, det är något som inte stämmer. Det är ju jag som ska säga Diffen. Det är jag som har kommit på Diffen. Det såg man ju tydligt i filmen. Nej. Jag har ju kört med Diffen i flera år nu. Vad säger du nu då? Men om du är jag, då måste jag vara du. Bosse, vad säger du? Ska vi gå och käka lunch hos Berit på Östra? Det låter trevligt.